sirenen. Den där jävla sirenen vill inte sluta. Jag tror jag har suttit fast i 5 dagar nu. Det där ljudet vill inte sluta. Jag kan inte vara. Jag orkar inte. Jag måste ta mig härifrån. Jag måste ta mig härifrån. Jag måste gömma mig nu. Ljudet sluta. Välkomna till en video då jag med Rockström ska köra lite Siren Head. Men okej, ni innan jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de medlemmar jag fått till min senaste video är Candy, Signe Lindberg och Mattias Molinder. Tack så otroligt mycket för att ni har blivit medlemmar på min kanal. Det stöder mig verkligen så mycket med att fortsätta med YouTube. Och jag prenumererar såklart på de som är medlemmar på min kanal. Och länkarna till mina nya medlemmars kanaler, de finns i beskrivningen. Och om ni också skulle kunna prenumerera på mina nya medlemmar hade det varit så snällt av er. Ni behöver såklart inte prenumerera på dem, men det är ju helt gratis och det tar bara några sekunder, och det hade gjort mina nya medlemmar jätteglada. Men okej, ni tillbaka till videon. Så Siren Head är en skräckkaraktär som är skapad av Trevor Henderson, och han skapade den här karaktären för ungefär 2 år sedan nu. Men nu på senaste tiden har den här karaktären, alltså Siren Head, blivit otroligt populär. Och om ni inte vet vad Siren Head är och om ni inte såg på introt, så kolla på den här TikToken. Ja, hörni, nu tror jag ni vet vad Siren Head är för någonting. Ja. Och det här spelet heter då bara Siren Head, och det här ska vara det bästa av alla Siren Head-spel där ute enligt folk. Så därför valde jag det här spelet, hörni, och jag kan verkligen ingenting om det här spelet, så jag tycker vi hoppar in i Siren Head. Okej, så är vi i Siren Head. Och kolla på den här jäken här, hörni. Alltså, han är lite för lång för min smak, han är lite för läskig för min smak. Och varför var han tvungen att välja skogen av alla andra platser han kunde välja på och ut? Och det här ser så jädra bra ut, hörni. Ja, alltså jag kan verkligen inte vänta och spela det här. Vad är det där? Hörni, jag tror att ni vet vad det där är. Jag tror att jag vet vad det där är. Jag tycker vi kör igång, hörni. Ja. Okej, jag brukar ska bara höja volymen. Så, okej, jag snackar inte om spelet så nu, men alltså så. Skolan är över och mina vänner vill att jag ska gå och kampa med dem. Jag gillar egentligen inte att kampa, men du vet, jag hinner inte läsa. Ja, jag fick ju nyligen mitt körkort, så varför skulle jag inte ha kul liksom? Det är första dagen av sommaren, South Point Meadows, här kommer jag. Jag spottade precis överallt. Jag ser Siren Head stå där, det var en liten abrupt start. Okej, då kör vi igång, hörni. Välkommen till South Point Meadows. Det är mörkt där ute, så tryck F för att använda din ficklampa och E för att interagera med objekt. Okej? Okay? Skin inte med din ficklampa för länge, för det kanske irriterar personer, eller kanske saker. Menar de då Siren Head? För jag menar, man kan ju inte kalla en person direkt. Och tryck R för att pinga ditt nästa mål om du tappar bort dig. Okej, okay, here we go. Så nu har vi åkt hit med vår nyköpta bil eftersom man har fått körkortet väldigt nyss. Jag älskar stilen av det här spelet direkt, hörni. Alltså, det här kommer vara en resa. Okej, okay, här har vi en stor skylt. Välkommen till South Point Meadows. Okej, okay, tack. Här har vi några bord som bara är här. Det ser ganska dutt ut här och det ser ut som att det nyligen har regnat. Så jag tror inte jag vill sätta mig ner på den blöta stolen. Okej, okay, så tar vi ut våran ficklampa. Åh, nej. Ska vi på riktigt bara gå in i skogen eller? Okej, okay, jag går väl in här då. Åh nej, det här tycker jag verkligen inte om, hörni. Vi går här ensamma i skogen och vi ska gå och kampa med våra vänner. Och vet inte jag vart campingen är, hörni. De har inte berättat om den överhuvudtaget, så jag antar att jag bara går åt ett håll och så får vi se om jag stöter på någonting. What the freak, hur djup är den här skogen? Jag har gått i flera minuter nu och jag har inte hittat slutet. Men här verkar det vara ganska tomt med träd. Då kanske vi har hittat rätt, hörni. Man får alltid hoppas på det bästa. Okej. Det är otroligt öppet här, men det ser inte ut som att någonting är här. Så jag har inte med mig min mobil så jag kan ringa dem. De har heller inte skrivit vart campingen är. Vad fasen är det här? Så de har liksom tänkt att ja, men jag ska precis gå 78 grader ditåt. Det borde han veta utan till. Oh my god. Spring Brigitte. Oh my god. Jag tror alla vet vad det där är. Oh my god. Ser han? Jag ser han inte. Oh my god, bara spring. Ska vi på riktigt ner hit eller? Hallå? What the freak? Holy shit, what the f är det där? Tryck på högra musknappen för att se längre ifrån. Det här använder du för att vara säker på att du inte går in i en fälla.
Okej. Okay. Ja, jag ser inget. Oh my god. Jädrar vad snabb han var. Got it? Excuse me. Nu måste jag på riktigt starta om spelet. Då startar vi väl om hörni, så ska vi inte gå i närheten av det där ljudet. För att jag tror det där var Sirenet som dödade mig precis. Okej, hörni, into the forest we go. Återigen. Åh, jag hatar det här. Så tar vi fram ficklampan, har vi någon karta eller någonting? Ja. Vi har en freaking karta. Så kan vi då typ sätta en punkt här. Gjorde det där någonting? Nej hörni. Så jag vet inte om det här är kampen eller om det här är kampen. Alltså jag har verkligen ingen aning. Jag vet inte ens vart vi startade ifrån. Jag antar att vi startade härifrån. Åh, det finns ju en freaking stig där borta. Det kanske är bäst att vi följer stigen om jag ska vara helt ärlig. Varför följde jag inte stigen från första början? Jag vet faktiskt inte hörni. Jag vet inte hur jag tänker överhuvudtaget. Nu följer vi stigen i alla fall. Oh. Här har vi en stor mast. Okej, jag måste nästan gå ner hit och kika. Det kanske går att komma upp här. Nej hörni, det ser det inte ut som. Dock har vi en mast här. Och då om vi kollar här. Jag vet inte om vi kan se masten här. Om jag ska vara helt ärlig. Då fortsätter jag följa stigen här då. Så ska vi se om vi kan hitta den här campingen. Eller om vi kan möta Sirenhead. Det ser jag inte fram emot hörni. Oh, kolla här. Jag hittar campingen. Okej, okej. Är det någon här? Ja, jag borde kolla runt här. Okej. Okay. What the freak är det här? Oh, är det där blod? Nej, jag såg ingenting. Tryck C för att ducka. Ducka om du vill komma in i tajta och små områden. Eller om du sitter fast i korta träd så kan duckningen göra dig fri igen. Okej. Okay. Jag borde nog gå till Ranger's Watchtower. Okej, okay, jag såg att jag var där borta hörni. Så jag kommer gå dit snart. Oh. Okej. Okay. Där har vi blodet hörni. Herre min gud. Kan vi kolla här inne? Det är bara blod i hela det här tältet. Herre min gud, kan vi komma in här? Vi verkar inte kunna komma in här, den är låst. Så jag ska alltså ner här då för att komma till ett watchtower, alltså ett sånt här. Då gör vi det här helt enkelt hörni. Då går vi in i den mörka skogen återigen. Det här tycker jag verkligen inte om hörni. Men det kommer säkert vara flera kilometer in i skogen. Åh, herre min gud, okej, där kan vi inte gå. Nej. Nej. Nej, nej. Hitta det där jädra tornet här och nu. Vi är inte säkra här. Ett berg. Ja, men vi kan inte gå upp för det. Okej, då får vi väl gå runt där då. Nu kom det igen. Holy shit, vad fasen är det där? Okej. Jag kan ju inte se någonting. Bara gå härifrån. Bara gå härifrån. Bara gå härifrån. Nej. Åh, det finns ju en väg här. Såklart måste vi följa vägen. Varför följde jag inte vägen? Alltså jag vet inte vad min hjärna gör just nu och dit. Jag vill bara hitta det där jädra tornet i allt jag vill. Jag hoppas att det är på slutet av den här vägen alltså. Nej. Det där klarar jag inte av. Det där skrämde på riktigt livet. En röd lampa här. Spring dit. Oh my god. Spring in i skogen. Spring in i skogen. Han kan inte ta det här. Han kan inte ta det här. Nej hörni, det här är ju ingen watchtower. Vart är det här jädra tornet någonstans? Ja, kolla, kolla, kolla. Här har vi någonting, jag ser någonting lysa. Gå ner hit, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Det är han, det är Sirenhead. Jag visste inte att han hade lampor på sig. Nej. Oh my god, oh my god. Jag vet inte vart det där otroliga skittornet är. Och vet ni vad jag kom på nu? Det stod att jag inte skulle skina med ficklampan för länge för då ser de mig. Så smart är jag så jag bara lämnar på ficklampan och skiner rakt in i hans ansikte. Där, vi ska ner hit. Jag kommer bara gå rakt hit. Jag kommer inte gå någon annanstans, bara gå hit. Stäng av ficklampan ut ifall att, för jag vågar inte. Jag kommer bara fortsätta gå. Jag kommer upp på berget på riktigt. Jag tror vi kan hitta det nu. Vi kommer förbi berget på riktigt. Hörrni, då kanske vi kan hitta det. Då är det på andra sidan berget. Då måste vi bara undvika Sirenhead. Och han är ju där. Såklart är han där. Oh my god, jag klarar inte av det här. Va? Det finns fler. Det finns fler. Oh my god, det finns fler. Här, vi döda. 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 What? Han tar bara bort oss.
Han tappade bort oss. Här uppe har vi ett till sånt där torn, hörni. Men det är inte ett sånt torn vi letar efter. Det finns flera sirenheads. Det här klarar jag inte av. Hur snabb är den där jäken? Alltså det ska ju finnas... Oh, vi kan trycka R för att se vart vi ska. Och tryck R för att pinga ditt nästa mål om du tappar bort dig. Oh my god. Jag råkade precis sätta på min ficklampa och så hände det där. Jo, oh my god. Vi kommer på berget. Här är det. Spring, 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 spring nu, spring nu. Herre min gud, bara spring upp. Oh my god. Vi hittade stället. Bara gå in här. Kolla, what the freak? Okej, nu ska vi sätta på radiotornet alltså, okej? What? Oh my god! En freaking rifle! För att hålla i geväret, tryck 2 på tangentbordet. Tryck det igen för att ta bort det. Kom ihåg att du bara kan hålla en sak åt gången. Okej, så antingen den eller ficklampan. Herre min ljud. Here we go, honey. Så nu ska vi sätta på det här tornet. Kan vi se vart vi ska? Vi ska ner dit. Så kommer jag gå ner dit, honey. Jag kommer nog alltid hålla i geväret. För jag kan ju se utan ficklampan. Om jag håller i ficklampan, då kan han se mig. Oh my god. Alltså... Oh, det står här nere att det säkraste vägen att gå på är att hålla vid stigen. Okej, okay, det gjorde ju inte jag, hörni. Då försöker vi det här återigen nu då. Så får vi se hur det här går, hörni. Oh, hörni, nu när jag väl tänker på det, varför sköt jag han inte? Jag hade ju geväret i handen, varför sprang jag bara ifrån han? Hörni, jag vet inte hur min hjärna fungerar. Då tar vi den där återigen, tack för den. Och det står att radiotornet är nere. Det borde finnas en källare under marken. Okej, så vi ska alltså hitta en källare under marken. Nej. Oh my god. Under. Men vad ska jag göra? Varför skjuter han inte? Okej, hörni. Då går vi ner på marken och så ska vi gå ner hit. Så då går vi. Nu kommer han. Där. Oh my god. Kom igen då. Där är han. Kom igen då. Spring iväg. Oh my god. Okej, det är så vi lockar iväg honom. Det är här borta. Gå bara dit. Spring dit. Men det går ju inte ens att gå här. Spring. Jag vet inte hur länge han håller sig borta. Oh my god. Spring. Oh my god. Det finns flera. Här är det. Skynda. Sirene. Oh my god. Sara, är det du? Vad snackar de om? Okej. Det där tycker jag inte om. Kan vi få på elen här? Ja, nu måste jag gå tillbaka och ringa för hjälp. Okej. Då måste vi tillbaka dit nu. After a month of searching, the kids can't be found. It is ruled out. Oh my god. Så nu måste vi bara tillbaka till tornet som är där borta. Okej. Jag vet inte hur mycket ammo vi har kvar. Jag kommer bara skynda mig. Skynda. Jag gillar inte att vara här. För då är det svårt att se om någon är efter den. Jag hatar att det inte finns en stig här. Okej. Ta det lugnt, Martin. Han är inte efter igen. Här är berget. Oh my god. Spring inte. Bli inte för exalterad. Där borta är det. Spring. Oh my god. Du grejer överallt. Vi lyckades. Oh my god. Det där gick hur jädra bra som helst. Och kolla, nu lyser tornet grönt där borta. Nu är det bara att ringa för hjälp här. Here we go. Kör. Det är Martin. Gå till bro. Du skojar med mig. Okej. De kommer skicka polisen så fort de kan. Vi måste gå dit. Okej. Okej. Oh my god. Vi måste hitta en bro. Ja. Okej. Oh my god.
Okej, nu måste jag bara gå till bron. Oh my god, jag gjorde det. Du gjorde det inte än. Där borta är det. Ge upp. Tryck C för att lägga den ner. Varför det? Oh my god. Oh my god. Jag vet inte varför det skakar så jävla mycket. Varför stod det ge upp tidigare? Vad fasen var det här? Bara kryp då. Bort dit. Bort dit. Här och nu. Jädra vad högt det där är. Det är hit bort. Bara kryp. Jag kryper just nu, hörni. Det är ju precis här borta. Varför skakar det så jädra mycket? Jag kan inte se någonting. Please. Jag hör ju någon skrika. Jag antar att det är Siren Head som låtsas vara någon annan. Jag vill bara gå härifrån. Oh my god. Spring. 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 Det var ett hus. Det var ett freaking hus. Vart är det? Här borta. Va? Jag är nästan här. Alltså, det var den här vägen. Va? Tack för att du spelade. What? Var det slutet? What the freak? Fast det stod ju game over. Okej, hörni, jag antar att det var slut av spelet. Där är den där jädra kroppen igen. Herre min gud vad den här karaktären är läskig. Alltså det är sjukt. Alltså en applåd för det här spelet, hörni. Och en applåd för Trevor Henderson som kom på den här karaktären. Alltså herre min gud. Alltså hörni, det här har verkligen varit en upplevelse om någonting. Alltså det har varit så jävla läskigt. Och jag hoppas att ni har njutit lika mycket av den här videon som det var för mig att spela det. Eller jag kan ju inte säga att jag njöt av det, men alltså det var ett bra spel och ut. Och om det kommer ett till sånt här långt Siren Head spel så tror jag kommer spela det på kanalen. För jag älskar den här karaktären, hörni. Och alltså jag känner att jag måste göra det. Men okej, okay, det var allt för den här videon. Det är Amarok Shroom. Jag har kört lite Siren Head. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer Siren Head spel på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv en kommentar till helt om ni vill det. Så hörni, det kommer ni kolla på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då.